Skolledningen arbetar ju hela tiden för att skolan ska bli så bra som möjligt för alla på skolan. Och om man inte lyssnar till vad eleverna har för synpunkter eller problem och om man inte lyssnar till dem som faktiskt har örat mot marken, då kommer man aldrig ha förståelse för vad de riktiga problemen är och hur man också kommer till ordentliga lösningar på dem. Elever har rätt till inflytande i alla ämnen som rör dem. Och det är också så man skapar en skola som finns till för alla på den. Rätten till inflytande regleras genom både skollagen och barnkonventionen. Man kan ju se till barnkonventionen om att barn ska få uttala sig i frågor som rör dem. Men man kan också se till skollagen om att man faktiskt har inflytande över sin utbildning och sin skolgång. Och det är ju väldigt viktigt att vi ser till båda. Vi kan ju också kolla på läroplanerna. Härmed förklarar mötet öppnat klockan 13.15. Men jag tänker det här med att elever får vara med och inflytande har så många positiva effekter. Dels om man tänker utifrån styrdokumenten så handlar det ju om demokratiuppdraget och att man ska bli en demokratisk medborgare. Och då behöver man lära sig att ta inflytande. Inflytande är ju inte bara något man får utan det är en aktiv handling att man tar inflytande. Och det ger också en känsla av sammanhang, att man kan vara med och påverka och man är del av något större. Och det man tycker och tänker faktiskt finns någon som lyssnar på och bryr sig om. Så eleverna är ju experter att vara elever. Och därför vill vi lyssna på eleverna, för det är de som vet hur de har det på skolan. Och ifall man har ett bra arbete kring det, då påverkar ju det dels elevernas eget lärande och deras mående, hur de har det. Och då påverkar ju det skolan i stort. Det handlar ju om ett kvalitetsarbete, tänker jag. Vi avslutar 10:30 för då börjar matsalen öppna. Men genom att man har ett elevråd så blir det ju mycket roligare att vara i skolan. Det blir en helt annan upplevelse. Det blir inte bara skola utan det blir också någonting roligt man kan göra. Min röst blir hörd. Jag kan påverka skolan med hjälp av elevrådet. Jag är inte bara här för att jag måste. Jag är här för att jag vill också. Alltså vi jobbar otroligt mycket med att väcka elevengagemanget på många olika sätt. Sen skolan startades 2005 så har vi en väldigt aktiv elevkår med många elevföreningar och utskott där eleverna kan engagera sig i de frågor de mest brinner för. Vi har också en väldigt aktiv skol-IF som anordnar aktiviteter för eleverna. Och allt det här bygger en otroligt bra gemenskap och stämning på skolan. Och lärandet är ju ändå skolans huvuduppdrag och man lär sig så otroligt mycket bättre om man trivs och känner att man är del av det som pågår. När det gäller individuellt att fånga upp elever så är det ju också så att på högstadiet så har vi ju utbildade elevskyddsombud och försöker verkligen liksom sprida det på skolan. Och eleverna har god kännedom, framförallt ska jag säga, om elevrådsordförande och de som är mest aktiva. Och många gånger så går elever till de här personerna och sen kommer det vidare till mig som rektor. Så att det är också ett sätt att fånga upp saker och ting. Det kan både handla om liksom individärenden men också saker som kommer upp liksom mer på aggregerad nivå som kan handla om det är för mycket prov som är för tätt eller det kan vara annat som handlar om stress eller om det handlar om att nu har vi ett klimat där det inte är acceptabelt kring hbtq-frågor eller vad det nu kan vara så. Så det är också ett sätt att eleverna, vi försöker verkligen lyfta att ni har skyddsombud, gå till dem. Och den vägen kan vi också få reda på individuella frågor. Jo, men utmaningar finns det ju i alla former av arbeten, så det är klart att vi har stött på det i elevkåren också. Framför allt så har det väl varit lite knakigt i styrelsen i vissa perioder och då har man väl behövt lösa konflikter och gå in lite med ledarskap som ordförande till exempel. Men det har också varit lite slitningar med skolledningen ibland när man inte ser lika på saker. Man kanske tycker att en viss typ av evenemang borde ske utanför skoltid medan man tror att fler elever skulle kunna vara med om det var schemabrytande eller så. Men i princip alla konflikter löser ju sig till slut om man har en bra dialog. Liksom, om man är inlyssnande och man förstår varandras utgångspunkter. För ingen vill ju liksom vara en tråkiga som förbjuder saker eller slår ner saker, utan båda vill ju liksom det bästa. Så om båda parter möts är min upplevelse att det alltid löser sig i slutändan. 2022-2023 har verkligen varit liksom att starta upp elevrådet igen från pandemin, att ha regelbundna möten, att skicka ut våra representanter på utbildningar. För att allting verkligen tog stopp på det.
Så det har varit nog den största utmaningen. Sen såklart den andra utmaningen är att få input från våra klasskamrater. För tack till pandemin när allting gick ju ner. Tilliten som våra klasskamrater hade på elevrådet gick också ner. Så liksom vi har också försökt ständigt att kämpa mot det här. Så att eleverna kan lita på oss igen. Att vi kan faktiskt göra någonting att göra skolan bättre. Och jag tycker att vi har lyckats med det ganska bra det här året. Jag har jobbat på flera olika gymnasieskolor där elevengagemanget varit olika stort. Och det jag tycker att jag verkligen har lärt mig här på Rosendal, vikten av att avsätta tid. I mitt rektorsuppdrag är det otroligt viktigt att jag har tid för att stötta det elevengagemang som kommer underifrån. Men också att sätta in hela personalen i hur viktigt det är. För det är tillsammans vi kan hjälpa eleverna att ta inflytande. Ett tips till rektorer är att alltid lyssna och låt det ta sin tid ibland. Och verkligen vara välkomnande. Liksom inte stänga ner idéer direkt, utan om det är någonting som inte funkar att liksom bara, men ni kanske inte ska göra så här, gör så här istället. Ha mer en öppen diskussion. För att det kan vara lite läskigt att gå till och prata med en rektor. Men om man gör det mer till en vanlig konversation så blir ju det mycket lättare än att bara liksom, det här, nu måste jag gå och prata med rektorn, det är lite läskigt. Men var vänlig och låt det ta sin tid. Jag tänker när man jobbar då med att bygga elevengagemanget, då krävs det att alla som jobbar, alla i personalen förstår vikten av det. Och att man stöttar på olika sätt. Det kan både vara med tid, öppen för samtal, men också engagemanget. Att man visar eleverna att man tycker att det är viktigt. Och när eleverna kommer med synpunkter, att man gör någonting av det. Inte bara nu har jag lyssnat in och så händer ingenting. Utan jag har lyssnat in och det ni förde fram får faktiskt en effekt och det blir skillnad. Mina bästa medskick till rektorer i Sverige när man ska jobba med elevinflytande och elevengagemang och också elevers föreningsfrihet på gymnasiet eller i grundskolan är egentligen bara att våga. För det kräver inte så mycket och man kan verkligen testa sig fram. Så det gäller att våga ta det där första lilla klivet och liksom testa sig fram. För det behöver inte bli perfekt på en gång. Jag tror att många rektorer målar upp det som en väldigt stor tröskel att kliva över. Och att man måste göra så mycket och att det måste bli elevinflytande på alla fronter. Men jag tror att det är viktigt att man börjar någonstans. För även liksom ett litet steg i rätt riktning är ju bättre än att stå kvar på samma ställe.